Det har jag återigen blivit dags att resa bakåt i tiden. Bakåt till en obehaglig plats. I alla fall för mig. Jag ska titta på gamla Ask Simon-videos och säga om jag svarar samma sak. Ni vet. Det här skräpet. Men innan vi gör det. Ett litet meddelande från dagens sponsor som är... Anyfin. Jag har jobbat med Anyfin tidigare så jag tror att de flesta av er vet vad det är vid det här laget. Men för er som inte vet så är de ett företag som kan hjälpa dig i din privatekonomi om du till exempel har kredit och privatlån av betalningar av olika slag. Man kan nämligen ansöka så kan de kolla om de kan ge dig bättre ränta än räntan du har idag. Så du sparar lite pengar, ni vet ränta just nu. Mardröm! Mardröm! Men allt är såklart inte bra med Anyfin. Det finns nackdelar. De gör jättemycket reklam så att folk ska veta att de finns så att de kan hjälpa fler. De kan tyvärr inte acceptera alla typer av lån. Dina bolån eller lån över 300 000 kan de tyvärr inte göra så mycket åt. Men alla andra lån går det bra att ansöka om. Och de kan inte hjälpa alla. De kan bara ta emot dig som kund om de faktiskt kan sänka din ränta och faktiskt göra det billigare för dig i månaden. Kan de inte göra det, ja då kan de inte hjälpa dig tyvärr. Men det är gratis att ansöka. Allt du behöver göra är att ladda ner appen, klicka på ansök nu, fyll i dina uppgifter och sen får du tillbaka ett erbjudande om de kan hjälpa dig att sänka dina räntor. Så har du lån, delbetalningar eller kreditkort, ladda ner appen och säg om Anyfin kan hjälpa dig att sänka din ränta. Rätt och slett en kanonbra tjänst. Tack så hemskt mycket till Anyfin. Nu tillbaka till Simon 2015. Okej, låt oss trycka play på den här misären. Hej snälla allihopa, det är Simon du ser till. Jag ska hålla en sån här nyhetsnewscast. Får jag bara säga, den hatten, ja men den är ju otroligt svag. Högt upp på huvudet är den. Som vi kunde berätta om tidigare i morse så sjönk idag aktievärdet på Simon du ser till liv till rekordlåga 10 öre per aktie. Men det spekuleras i att när världen kommer gå upp mot eftermiddagen för det ska bli dåligt väder och har vi lite tur så kommer Simon göra något kreativt av sin tid. Alltså YouTube 2015. Nej, det var bra, var det ju inte. Det var ju inte det. Jag kan ju inte ljuga och säga att det var bra. Det var ju dåligt. Ja, det var så dåligt. Okej, låt oss hoppa in i frågorna. Och detta är en Ask Simon video. Dåligt, det var så dåligt. Om du fick vara en emoji, vilken skulle du vara då? Och det är de djupa frågorna i livet. Vi börjar med de djupa frågorna i livet. Och om du fick vara en emoji, vilken emoji skulle du vara då? Nu är frågan, vad kan Simon 2015 och svara på den här? Jag vet faktiskt inte. Det har ju alltså tillkommit nya emojis sen det här spelades in. De tror jag använder mest just nu. Den som åker surfingbräda. Och den som gör typ, vet, jular. Ja, men de känns festliga. Ni vet, så jag är på väg, surfingbrädan. Vill göra det här roliga, en julning. Alltså, så jag antar att jag är någon av dem. Surfingbrädan. Alltså, jag bestämmer nu. Surfingbrädan is the one. Jag vet inte om det fanns 2015. Jag vet inte vad den här idioten kommer välja för någonting. Jag tror inte det är surfingbräda, men vi får väl höra. Ja, handen som jag typ så. Tanken är nice att alltid gå runt och bara vara ett... Hur kommer man över mig? Ja, okay. Den emojin använder jag fan rätt mycket ett tag. Jag ska inte ljuga, det var typ min favoritemoji innan. Så I guess it makes sense. Det är en rätt tråkig emoji att vara, vill du ju dock påpeka. Jag menar, surfingbrädan är ju fan roligare. Hur kommer man över någon? Hur kommer man över någon? Time. Time will heal your soul. Jag menar, jag fattar. Om man blir så nydumpad, det känns som att världen rasar samman. Man bara typ så här, shit. Allting jag visste att jag hade... har jag inte längre. Jag tycker också det är fint att man är ledsen och man bara tar sin tid. Man bara låter skiten läka ut. Häng med polare eller människor du tycker om, din familj, vad fan vet jag. Omge dig av saker du gillar. Spendera tid på dig själv. Gör saker du tycker om att göra. Ha fucking roligt. Tanka ner en datingapp eller två när du känner dig redo. Ge dig ut på köttmarknaden. Ni vet. Vad fan ska man göra? Nu är frågan. Vad säger den här åsnan? Oh, jag är nervös. Men okej. Ja, man kan klättra. Man kan ta en steg. Man kan... Kan man hoppa riktigt högt så kan man ju göra det. Oh, jag är en sån idiot. Svarar jag någonsin seriöst i de här liksom frågevideosna? Det är fan frågan. Men jag förstår att du menar med kärlek. Och jag... Det finns inte mycket du kan göra åt det. Time will just... do its thing. Ja! Yeah! Time will do its thing! Inte en komplett idiot, bara en halv idiot. Okej, vi hoppar vidare till nästa video där jag också är ett fucking spädbarn. Yes, vi kör! Det har vi ett fönster idag. Orkar inte sätta upp mina lampor. Simon in the past. För i helvete. Hur svårt är det att sätta upp en... Du ska ta fram en lampa. Det är också, du bor själv. Du kan bara ha den där jävla lampan framme at all times. Alltså, men okej. Står vi i fönstret då, ditt lata helvete. Är du extrovert eller introvert?
Kan du din personlighetstyp? Vad är den? Är du extrovert eller introvert? Kan du din personlighetstyp? Vad är den? Kan man vara båda två samtidigt? Kan man vara en extrovert introvert? Alltså om jag ska välja skulle jag säga att jag är introvert. Men i sociala sammanhang, jag kan vara extremt extrovert också. Det är det som, jag vet inte om man är bara så antingen eller. Kan du din personlighetstyp? Ja, vänta, jag är INTJ-person. The architect. Vi ska vara väldigt så här, metodiska och eftertänksamma och bla bla bla. Pioneering spirit. En ovanlig personlighetstyp om jag har förstått rätt. Jag har gjort det här testet flertalet gånger genom åren och har alltid blivit samma. Så att jag antar att that's the one I am. Jag tror inte jag har koll på det här dock. Här har jag nog ingen aning. Jag vet inte ens vad jag kommer svara. Vi får se. Jag vet inte vad du menar med personlighetstyp. Men jag kan ju säga att jag är både extrovert och introvert. När det är bland folk jag känner väldigt väl. Eller som i såna här sammanhang. När jag liksom får spexa och någon tittar på. När jag får spexa och någon tittar på. Är jag extrovert då menar jag? Då är jag ju väldigt extrovert. Samtidigt är jag en väldigt så här grubblare som tycker om att försvinna in i min egen värld och stänga ut allt annat. Och det gör ju mig introvert, så... Gör du det verkligen? Gör dig en introvert om man tycker om att grubbla på saker, det vet jag inte. A little bit of both, I guess. Men svaret var i alla fall typ samma, lite av båda. Vem gillar du? Vem gillar du? Jag gillar rätt många människor. Min flickvän gillar jag. Gillar min familj. Mina kompisar gillar jag också. Mig själv, I guess. Vad kommer det här spädbarnet att svara? Gillar jag den här? I do not know. Jag vet inte riktigt när det här är i tid. Tror inte jag gör det. I will not tell you. I will not tell you. MVH forever alone. Jag är inte säker på att jag gillade någon här. Jag vet inte riktigt när jag släpper. Jag tror inte det. Jag är så single man kan vara ungefär. Skulle du kunna dejta ett fan? Skulle du kunna dejta ett fan? Ingen aning om vad jag svarar när jag var yngre. Men nej, det skulle jag inte kunna göra. That shit is weird. Jag har antagligen inte kommit på det här. Jag har ju inte förstått det igen här. Men maktbalansen om någon skulle vara ett fan. Och så ska man dejta den personen. Det blir jävligt konstigt. För om du är ett fan, då tror du att du redan vet saker om mig som du absolut inte vet. Du tror du känner mig, det gör du inte. Jag känner absolut inte dig, det är fett konstigt. Det är skevt, det är fucking skevt. Don't do that. Vad kommer jag svara här nu, jag blir orolig nu. Tycker inte om att säga mig själv svara på saker när jag var yngre. Ja. Nej, inte nja. Inte nja, stopp. Nu har jag i och för sig aldrig dejtat ett fan. Så att jag levde ju alltid upp till mitt svar, som tur var. But you should know better, you idiot. Och den är content. Simon video! And we're broadcasting live today directly from my bed. Jag är alldeles för gammal för att hålla på som jag gör mina videos. Alltså, det var andra tider på YouTube. Man ska komma ihåg, det var andra tider. Content har förändrats. Men man skäms ju så här i efterhand. Det är fucking plågsamt att titta på. Jag sa ung och fräsch ut i alla fall, alltid något. Vilket är ditt spirit animal? Vilket är ditt spirit animal? Räven. Inte röven. Räven. Ursäkta skånskan. Jag har ändå en räv tatuerad här. Det är ju en räv eller en hjort skulle jag säga. För jag gjort på andra armen. Det är nog två av de djuren jag gillar mest. Fråga mig inte varför, jag bara gör det. Rävar har varit mitt favorit jag väldigt, väldigt länge. Så att jag måste nästan stå upp för räven bara. Jag vet inte vad det är med dem som jag gillar. Men de är söta som fan. Något litet orange till helvete, I don't know. Det är i alla fall mitt favorit. Jag vet inte om det gör det till mitt spirit animal. För jag vet inte, då ska jag ha någon form av koppling till det här djuret. Rent liksom hur min personlighet är. Det vet jag inte. Vad är de lite luriga? Vad är grejen med rävar? Jag vet inte. Jag gillar rävar så jag kommer säga det. Alltså, ha folk. Nej. A valid question är det. Har folk spirit animals? Men om jag måste välja någonting så skulle jag välja... Boom! Hey! Helvete, kan vi prata om... Vad fan har hänt med färgen? Hjälp, vilken skillnad. Det orange har tappat något i... Ja. Nej, men det är kul att åldras. Det är jättekul. Om du skulle ha ett husisdjuris, vad skulle du vilja ha då? Om du skulle ha ett husisdjuris. Ja. Yeah. Om jag skulle ha ett... Varför jag väljer vilket hus jag vill? För jag väljer liksom fritt på alla djur som existerar utan att det finns liksom ett moraliskt problem att jag väljer dem. Är det räven då? Jag tror min fett större. Jag följer något konto på liksom Instagram med någon som tar hand och så. Hon är någon så här, du vet, räddar djur och vad fan vet jag. Den kvinnan har ju två rävar och de verkar så fucking större. Det är helt sjukt. Biter sönder allt, det verkar skitjobbiga. Jag gillar min flickväns nakenkatt och får jag välja dem? Smegel och Yoda. Pass. Det är fett jobbigt att ha husdjur så att jag, pass på den skulle jag säga. Vad kommer jag svara här? Husdjuris. Oh hej, hur ser det? Jag svarar inte ens. Jag pratar om husisdjur i typ 30 sekunder och sen så skiter jag bara i. Men samma svar då, inget, eller vad? Hur ser din nya tatuering ut? Hur ser din nya tatuering ut? Ja, nu har jag inte tatuerat mig på länge, men min senaste tatuering är den här blomman jag har på axeln här. Så, ja. Ser sådan ut. Nu är jag ju naken under detta, men... Varför är du det? Varför har du ingen t-shirt på dig? Varför har du ingen t-shirt på dig? Det ska du inte ta på sig en t-shirt. Jag vet du är hemma, ta på dig en t-shirt. Här är den. Åh, helvete.
inte. Det är så sjukt att liksom säga, det här är ju samma såklart, men ser ni liksom vilken skillnad det är på färgen? Det är helt galet. Där är den ju basically röd, den liksom skriker. Jag vet inte varför jag väntade så länge. Det är ju också such a skinny boy alltså. Att typ börja träna och ta hand om mig själv, vad fan det bästa jag kunde göra. Alltså gud. Jag vet inte, jag är ju fortfarande en skinny boy I guess. Men jag är inte så skinny längre. Jag är åt det inte skitbra här. Så det är inte så konstigt att jag är smal, men alltså shit. Är det fel att ha en KK? Är det fel att ha en KK? Nej, det skulle jag absolut inte säga att det är. Så länge det finns en synkronisering över liksom, ni vet, det emotionella bandet två människor emellan. Att det är så här, men du och jag, du är kul, men det är inte så kul att jag vill bli tillsammans med dig. Så då kommer vi överens om att vi kan leka nakenläkare ihop och sen så det. Om båda två känner sig fine med dig, då är väl det hur bra som helst. Eller vad fan? Låt folk göra precis vad fan de vill som de trivs med. Det är vad jag tycker. Jag tror att den här Simon kommer svara exakt samma sak. Nej, du får ha precis hur många kompisar du vill. Och använda dem till vad du vill. Åh, vi driver det sätt att säga det på, men det är absolut, jag är samma. Du har fett mycket swag. Ah! Har jag dig? Har jag fortfarande swag? Jag vet inte fan alltså. Jag vet inte hur mycket swag jag hade här heller i och för sig. Är du kär i någon? Jag är jättekär i någon. Är den här idioten kär i någon? Det tror jag inte. Eller är jag dig? Jag vet, jag minns inte. Jag vet inte när exakt det här släppte. Jag tror inte jag är kär i någon här. Återigen, så jävla singel här. Alltså nu är jag väldigt klart vad jag ska svara här. För att reaktionen från er ska bli så sann som möjligt, så borde jag säga nej. För ni har inte den som gör big deals av allt man säger. Men man är väl alltid typ kär i någon. Eller? Nej, man dig. Alltså man kan ju ha en crush på folk. Om man dejtar så kan du få en snabb crush som du håller i sig så någon månad eller så. Sen så släpper det. När man inser att så här, shit, du och jag. Nej, men springer du runt, det måste vara det jag menar. Jag kan inte mena att jag är kär på riktigt i någon. För vissa människor får man bara fjärilar i magen. Men sen betyder det att man kommer göra någonting av de fjärilarna. Va? Jag vet inte riktigt vem jag syftar på här. Jag ingen aning. Men fan vad jag kär i här. Dejtade rätt mycket i den här perioden. För det var liksom mitt första så här riktiga singel jag som vuxen. Men jag skulle ju inte säga att jag var kär i någon av de människorna. Ja, jag kände tydligen annorlunda då. Så jävla trött. Det var ju så dåligt för det är helt galet alltså. Jag skäms när jag tittar på de här sakerna. Det är ju så hemskt. Jag tror det här är ju 100% genuint. Jag spelade ju in videos på morgonen innan jag liksom gick till mitt jobb på Splay. Jag gick upp pisstidigt, spelade in videos och sen åkte jag till kontoret. Så att jag är ju genuint trött, men alltså måste jag klippa med dig. Så jävla trött. Titta på mig. Jag vill ju fucking dö. Hej, gillar du att slappa mest eller att ha någonting att göra varje minut? Gillar du att slappa mest eller att ha någonting att göra varje minut? Alltså en kombination av de båda är ju rätt gött. Alltså om man jobbar konstant eller hela tiden gör någonting, man blir ju jävligt trött. Men om jag skulle slappa hela tiden så blir jag ju också jävligt trött. Så att om jag måste välja, då har jag hellre någonting att göra konstant. Jag blir väldigt lätt rastlös. Jag tittar ju till exempel väldigt lite på serier och sådana grejer, för jag tycker det är så jävla tråkigt. Alltså vad fan? Bara sitta i soffan och uggla. Om jag sitter och tittar med annan, då är det ju lite mysigt såklart. Då kan jag uppskatta det, men att jag bara skulle sätta mig själv och bara stirra på min TV, det kommer aldrig, det händer inte. Det finns alltid någonting kul man kan göra som inte bara är jag är passiv. Så att ha någonting att göra. Förr när jag var yngre, då var jag väldigt mycket slappa. Ja, jo. Det är sant. Det är absolut sant. Det var mycket ligga hemma och spela tv-spel och göra ingenting av mitt liv ungefär. Absolut. Det var mycket Skyrim där ett tag. Jag har mina 1000 timmar. Då har jag blivit verkligen den totala motsatsen. Alltså jag vet inte. Jag har typ aldrig en dag när jag inte har någonting planerat. Ja, det är sant. Det är sant. Jag har typ shit planerat hela tiden. Då har jag ingenting planerat. Ja, men då kommer jag bara sitta och jobba på någonting. Eller typ, vad fan vet jag. Vad skulle du gjort om du fick 1 miljon? Vad skulle du gjort om du fick 1 miljon? Så 1 miljon kronor är ju inte så mycket pengar. Det är det som är tragiskt. Man gör ju slut på 1 miljon rätt snabbt. Jag menar, jag har ju mer lån än 1 miljon. Så att jag antar att jag bara stoppat in det i mitt lån. Det hade varit gött. Ni vet, generellt räntor och sånt just nu. På tal om NFN. Ja, det är ju så otroligt tråkigt. Det är så tråkig kostnad. Visst, nu kan jag NFN hjälper dig med liksom bolån, men alltså alla räntor man betalar, det är så tråkigt, det är så jävla tråkigt. Det är så att du betalar för att du får låna pengar, så det är klart du får ju någonting för det, men det är ju också bara fan, pengar i fucking, du vet, det bara brinner upp. Ja, det är så trist. Så att det är väl det jag hade gjort med 1 miljon kronor. Antagligen investerat i att köpa en lägenhet, för alltså, men saken är 1 miljon idag. Ja, det är inte så jävla mycket pengar, man ska veta aldrig. Exakt samma svar. Jag måste säga att det är väldigt roligt att titta på det här när jag säger att jag svarar
identiskt liksom, så här många år apart. Jag menar, det är nog gått 7-8 år sedan jag spelade in det här och jag tänker exakt samma sak. När fick du din första kyss? Fick du din första kyss? Man räknar man som en kyss? Jag antar att, för jag har ju säkert pussat när jag var liten liksom. Om vi inte räknar det så är vi säkert typ såhär 8 eller något. Hur gammal är man då? 14 kanske, I don't know. Shout out Emmy. Men min första så här riktiga flickvän som jag hade under en längre tid och som ändå var så här, jag fattar vad som händer och vad det innebär. Min första flickvän, jag fattar vad som händer och vad det innebär. Det var väldigt roligt definierat, men helt rätt. Det var ju typ så här i nian skulle jag väl säga. Hej Emmy, hoppas det är bra med dig. Nej, men roligt. Nej, on that note, nu känner jag fan att det är dags att avsluta. Ett extra tack till Jenny Fils som var med och sponsrar den här videon. Vill du veta mer? Beskrivningen nedanför. Har du avbetalningar och krediter som du liksom behöver få ner räntorna på, då kanske de kan hjälpa dig. Gå in, ansök. Kanske kan du spara lite pengar. Kan de inte hjälpa dig, då har du har ingenting att förlora, så att säga. Tack så mycket till Jenny Fils. Ni får ta hand om varandra. Så ses när vi ses. Oj!